Jag ser ju redan nu att jag har ju Sveriges bästa kamera. Och jag ser rätt så blek ut, men det är bara på den här kameran gissar jag. För jag ser ju egentligen ut så här i verkligheten. Ja, i alla fall, efter att ha tagit en paus på 4 månader och innan det en paus på 3 månader och innan det en paus på 3 månader och innan det en paus på 3 månader så har jag bestämt mig för att komma tillbaks. Inte för att jag vill det, utan för att det är så jävla många som skriver att jag ska börja igen. Det här senaste 4 månaderna så har jag inte kunnat gjort en video. Och det är för att jag har suttit inne. Det är alltså inte bara Elias och Fen. Han satt inne i fängelse och jag har suttit inne på mitt rum. För mamma fick över några gäster och jag inte vågar kolla om de har gått än. Så låt oss snacka om Elias. Han är ju fri nu. Och det känns typ som han nyss åkte in. Men han börjar direkt med sociala medier igen. Han fortsätter hjärntvätta små barn. På en av hans upplägg på Instagram så såg jag den här kommentaren. Han tog aldrig någon till en skog. Istället så låg han med ett barn. Alltså jag har trott fel om honom hela tiden. En tjej ljög om att hon var 18 och Elias gick på det här. Är det helt sjukt vad lite smink och lösnaglar kan göra. Alla får en dålig bild av Elias nu, men han har egentligen inte gjort ett skitfel. Men vi har ju också såna här kommentarer. Så det är ju bra. Jag var i alla fall tvungen att fråga om hon var allvarlig med den här kommentaren. Och det var hon. Sen säger hon också att Elias tänkte träffa en tjej i skogen, men att de aldrig gjorde det. Om det aldrig hände så är det ju inte roligt längre. Och jag tänkte dra asmånga sådana skämt i den här videon. Det skulle i stort sett vara hela min video. Ja, tack för att ni kollade då. Det här var Elias första upplägg på Instagram. Gör inte samma misstag som jag gjorde. Elias har ju blivit värsta förebilden. Nej, men man ska inte bli lurad utav den där tummen upp och smilen. Även om det visar på en riktigt stor utveckling hos honom. Att kalla det Elias har gjort för ett misstag är en jävligt stor underdrift. Han begick inte ett misstag, han begick brott. Ett misstag är att bli medlem på Pontus kanal. Ett misstag är att prenumerera på mig, inte det du har gjort. Gamla jag är borta. Han kanske har ändrat sig ändå. Jag ser inte de här gamla inläggen då han försöker få små tjejer att tycka om. Inte så små längre va? Allt negativt folk sa förut gjorde mig bättre människa. Är det här förändringen han har snackat om? Alltså han har ju säkert gått upp något kilo. Men om man tar en bild på han för 2 år sedan och en bild på han nu och sätter dem bredvid varandra, så ser det ut som en före och förebild. Change is good. Hur kan han följa upp de 3 inläggen som alla visar på att han har gjort någon förändring med den här bilden? Vad är det för förändring han menar? Alltså jag ser ju att hans hår har ju förändrats. Och sen märkte jag att hans röst förändrats väldigt mycket. Innan du säger någonting, får jag säga en sak? Vi kan prata så om du vet. Tjena tjena allihopa, jag vill bara säga gott nytt år. Jag vet inte om hans röst var det blev astuff när han var inne på fängelset. Eller om han ändrade rösten för man inte ska känna igen honom på stan. Men det är den största förändringen jag sett hos han hittills. Jag tror att i Elias huvud så blir man automatiskt en rappare om man har suttit i fängelset. För just nu så satsar han ganska hårt på sin rapkarriär. Jag förstår den ändå lite. För jag minns att när jag fick kvarsittning i skolan så blev jag en riktig gangster när jag kom ut. Det var bara så det var. Hey yo, dead ass G, my bad pimp. That's just what happened when you a motherfucking real ass boss. Real motherfucking player, G. You got no pussy ball, you stay poppin'. I got A-list bitches on my dick, what's crackin'? Fuck school, I never listen to my teacher's voice. G's nice, E's nice, for your prima check, get your speakers right. Han gav det i alla fall ett ärligt försök. Även om det var det absolut sämsta jag hört. Men jag skulle inte kunna göra något bättre. När jag såg den här bilden blev jag bara rädd. Vad är det som händer om 40 minuter? Så fort jag såg den här så började jag låsa dörrar och stänga fönster. Men det visade sig att det var värre än vad jag trodde. Han gick live på TikTok. Om jag ska vara ärlig så måste jag säga att hans livestreams är det mest underhållande han gör. Det enda underhållande. Tyvärr har jag missat alla när han väl har dem. Men de finns uppe på YouTube. Och han verkar typ bara snacka om Einars freestyle. Elias han är trogen. Han tar 2, 3, 4 små barn ut i skogen. Vilket kanske inte så konstigt och han troligen ser och hör den överallt. Elias han är trogen. Elias han är trogen. Det har blivit känd också för att du har tagit ut tjejer till skogen och sånt. Stämmer det? Nej mannen, nej, what the fuck mannen. Kan du hitta någonting annat förutom den där liven som säger det han sa på liven? Jag tänker att jag antar hans utmaning. Jag ska hitta något annat än livestreamen som säger att han skulle ta ut barn i skogen. Okej, det tog 5 minuter. Det kommer från Verse och Elias gamla livestream. Då Verse visar en chatt med Elias och vad han tror är en 14-årig tjej. Vi gör det i skogen, okej. Men hon sa att hon var 14.
Han sa alltså att de skulle mötas i skogen. Det verkar som att Elias har lika dåligt minne som de barnen som följer han. Men då ska man nog också komma ihåg att en stor del av hans fans föddes efter han dömdes. Vad han gjort på TikTok sedan han blev fri är alltså så fri en man som gjort det han har gjort kan vara. Yes, mer rap-videos. Jag gillar att han står i regnet med jackan runt magen. Det är nästan så att den är till för att användas i väder som han är i nu. Tur att han har handskar i alla fall så att hans händer klarar sig. You can be anything, why you choose... Sen har vi flera videos där han dansar i stan. Men de tänker jag inte visa. Och jag förväntar mig att du skriver tack i kommentarerna för det. Istället tycker vi kan kolla på när hunden dansar. Jag tycker att om man gjort det Elias gjort så ska man nog hålla sig borta från sociala medier. Det är ändå rätt jobbigt att se att han har fått ganska många följare. Men jag känner mig nog rätt bekväm i tanken att de flesta av dem kollar nog bara för att se vad han gör istället för att stötta han. Tack för att du har kollat. Kom ihåg att snyggast, bäst och vackrast är du. Jag tänker faktiskt att jag ska lotta ut den här kepsen till någon i det här rummet. Jag vann, tack.